Sauja. Nice. Sauja. Ska vi se då? Men, hallå. Jaha. Vilket fint. Fan är hoven. Den ligger i vattnet. Nej, nej. Jag blev våldtagen av en hund. Hallå min kära sportfisk i Sverige. Jag och Danne är ute på som perch stuff. Jävligt nice ska det bli idag. Jag är helt sjukt laddad för att de här vattnena har inte jag fiskat på. Jag vet inte. Det är nog i alla fall en 8-9 år sedan jag var i det här området sist. Så det här ska bli fruktansvärt roligt. Jag hoppas inte att trycket som har varit på dessa vattendrag har påverkat fisket. Ja, påverkat har det självklart gjort, men vi ska se till vilken utsträckning. Förhoppningsvis ska ni få se en riktigt, riktigt stor abborre idag. Vi kör. Den ska vi ju byta ut idag. Hund. Sol. Det finns ju större, det vet vi. Men det är en skön start. Då tar vi en till. Sol. Fan är hoven. Den ligger i vattnet. Känner den? Ja, den har väl åkt i. Va? Nice en. Det är en nice en. Så. Vad fan är hoven, Danne? Jag vet inte. Måste... Ja, det flyter ju. Alltså, mina vänner. En grej ska ni veta. Att jag är en jävligt lallig person. Men Danne är en lallare på en helt annan nivå. Han har två barn. Han är lite busig. Twitchfisket är så fruktansvärt roligt. Nu ska vi ta en riktigt ordentlig. Peace out, buddy. Alltså, det är så sjukt. Man ska ju leta hov nu då, okej. Okay. Jag måste göra det. Jävla oflyt i den tiden. Ja, du är fan het alltså. Ja. Det är som lite som pölsa. Ja, jag ska tänka att jag ska... Jävla oflyt i den tiden. Försöka ta en till där lite kvickt innan. Det är fan det. Det är den, va? Det som är så bra. Det ser ut som att det är hoven. Ja, det verkar vara. Det här kan vara det lalligaste ögonblicket jag har varit med om i hela mitt liv. Och det har bara börjat ju. Och klockan är inte ens 10 på morgonen.
Vet ni vad den här åsnan har lyckats göra? Jo, så här är det. Jag och Danne, vi har någon fucking doodle-grej alltså. När vi åkte till Eliten mot skiten-tävlingen förra veckan. Ja, då trodde vi att vi hade glömt både hov- och hockeysmatta. Men det visade sig att för första gången på 5 år, eller nej, på 3 år som jag har haft den här båten, så flög både mattan och hoven ut. Det har aldrig hänt mig, men det hände. Och nu bestämde sig Danne för att, nej men fan, jag låter hoven vara här. Kan vi ta den sen när vi behöver? För det finns ju inte spännband till hoven, så du inte gör. Och du vet, hoven passar ju inte perfekt här. Så du inte heller gör. Eller så. Eller så kan man ju faktiskt bara... Aha, det är en sån. Jävla grej! För den här är ju ganska bra hov. Det som var bra var att... Ja, det är lite bra reklam för den. Det är faktiskt en jävla stor fälla med de här hovarna. Det är ju att de flyt. All right. Försöker vi ta en till. Let's go! Kolla vem som fanns här. Dessa gällde. Jag bara... Tyvärr så var inte kameran en gång tidigare, men jag sa precis. Jag är rätt säker på att jag har en fisk. Den bara... Åh. It's a goddamn pike for me. It's not welcome this day, you see. 'Cause I would like to catch a perch. And I want his name to be Lurch. Sluta tjura, du. Ska inte tjura med mig, du. Ska inte ens tänka på att börja tjura med mig. Jag är mycket tjurigare än det, ska du veta. It's perfect. Ja, ja. Tjack, jävla. Där är lunch. Jävel. Ge hit bössan. Loss. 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 Kul med hund. Köp hund. Köp hund. Kul. Thank you.
skönheten med hårdbetsfisket. Ja, eller om det egentligen finns en skönhet. Allt fiske har väl sin, så att säga. Men så här på hösten, precis som mitt i högsommaren när fisken är superaktiv, så är det fruktansvärt hett att försöka imitera någon form av löja eller bytesfisk. Och en bytesfisk som håller på, flyger och far och, vad ska man säga, beter sig fruktansvärt ättrigt i vattnet, är en stressad fisk. Och en stressad fisk är oftast en jagad fisk. Innebörden av vilket för abborren och ja, exempelvis gädda blir att den här fisken är jagad av någon. Då kanske jag kan ta den före. De är väldigt, väldigt avundsjuka. Och själva fiskemetoden i sig, den är ja, lika enkel egentligen som den skulle kunna vara komplicerad. För beroende på vilken typ av hårdbeten du fiskar, i det här fallet så fiskar vi väldigt, väldigt ytligt gående twitchbeten. I det här fallet då Gravity Twitch SR. SR betyder shallow runner. I höstas så kom vi även med MR, medium runner, som har en lite större sked. För de där dagarna när abborrarna är riktigt sura och inte vill gå upp högre upp i vattnet för att attackera. Utan ta betet ungefär 2-3 meter under ytan. Sen har du massvis med andra betesalternativ, exempelvis Gobi Crank. Du har även Fat Tail Spin, som kan vara väldigt, väldigt effektivt så här dags på året också. Men framförallt så är det just Gravity Twitchen som har varit, för mig i alla fall, det mest effektiva betet. Och för väldigt många andra som har kommit hit. Där. Eller? Ah! Jag blir så lurad av de här gräshuggen. Och utav väldigt många andra som fiskar abborre på kusten. Tekniken för det här fisket kan variera oerhört. Du kan exempelvis bara köra den klassiska jerken. Att du bara jerkar hem det. Med små tajta stopp. Och det är oftast i det här stoppet som abborren kommer att hugga. Och du känner ofta väldigt, väldigt tydligt. För det blir liksom så snabbt du lägger ner spöet så bara dunk tillbaka. Och då är det bara suga till. Det kan många gånger hända att du kommer i full fart in i ett gräsbälte. Och då tror du att det är en fisk. Tyvärr så är det inte det. Så jag skulle nog säga, om du precis börjar med twitchfisket, så är nog den här klassiska metoden utav jerk, jerk, paus, jerk, paus. Sen har vi ju även den gyllene twitch, twitch, boom-metoden som Elias Zachariasen introducerade mig för i somras. Vilket resulterade i en himla massa fina fiskar för min del. Och det är ju lite mer high-tech. Elias gör det med en haspelrulle. Hur han lyckas med det, det förstår inte jag, utan att få en massa luftknutar. En massa luftknutar på linan. Men den tekniken är att du slår in lina. Slå spöet 1-2 gånger, slå in mer lina, slå spöet 2-3 gånger, får in lina, slå spöet en gång, ta in lina, 1-2, bam, 1-2, bam, 1-2, bam. Oj! Jätteenkelt. Men, som sagt, det är just det här slaget. Det är ganska hårt mot rullen. Jag har än så länge slaktat en rulle den här säsongen på det här fisket. Men, du får betet att skjuta så långt ut åt sidorna. Och det blir fruktansvärt attraktivt för fisken. För den sticker verkligen som en glider. Höger, vänster, djup ner, högt upp. Fruktansvärt effektiv. Och det blir aldrig monotont, så att säga. Som sagt, har du twitchat 2 gånger, twitcha 1 gången efter. Har du twitchat 1 gång, twitcha 4 gånger efter det. Och sen håll på att ändra och ändra och ändra. Och glöm inte att låta betet bara stå i vattnet. För de här betena är helt suspending. Så de bara står mer eller mindre helt still. Och då kommer abborren och nitar. We'll be right back.
känns jävligt fin faktiskt. Oh, det är en jätteabborre. Det är en jätteabborre. Jag har redan en i hålen. Det här är en riktigt pjäsig fisk. Oj, oj, oj. Oj, oj, den här är riktigt fin. Oj, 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 oj. Den sitter. Satan! Vilken pjäs! Vilken jävla pjäs! Det är inte sant! Det är inte sant, din jävel! Vilken jävla pjäs! Vilken pjäs! Jag älskar Gravity Twitch över allt annat på den här planeten. Plupp. Sitter bara i huden. Alltså, kolla här. Vilken jävla borre. Alltså, det här är helt fantastiskt. Åh, jag älskar det här. Herregud, jag älskar det här. Nej, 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 nej. Inget ankring, ingen ankring. De sticker när motorn är igång. Är det? Ja, jag sa ju det. Jäkla Danne. Jag sa ju det. Nej, varför har jag inte sett ett par stora borrar på länge? Så här taskig är Danne. Vet ni vad han gjorde? Han var 100% fan den största pjäsen på den här planeten. Lätt 1900. Icke en fisk. Shiva, den får du inte äta. Fan puss. Tack. Ja, de är ju helt otroliga de här fiskarna. Fantastiskt fina. Låt vi den här gå tillbaka. Till. Alltså den här Gravity Party. Kolla, han kom in så fint där med sin bakfen. Oj, den här är också ganska bra. Oj, den är på väg in upp. Boom, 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 boom. Åh, det här är ju så kul. Sitt, sitt. Pass på det. Tack. Softa lite. Så. Ah, vilka fantastiska fiskar. Det här är hårdbetsfisken när det är som bäst. Det är så fruktansvärt roligt. Så jäkla coolt. Och du ser, de tar så fruktansvärt bestämt. När de väl är nere. Ytterligare en fantastisk sundborre. Låt vi även den här gå tillbaka. Vi ska se om jag kan lyckas glömma till en till innan det är dags att ta sig hem. Alltså, det är så fruktansvärt roligt att fiska hårdbeten efter abborre. Speciellt här ute på kusten. Vilka jäkla hugg alltså. Ja, det gick ändå ganska bra till slut. Vi fick landa en riktigt, riktigt fin fisk. Ja,
överregg och ett gäng, ja, fantastiska abborrar skulle jag säga. Så som de fiskarna ser ut här är, ja, det är häpnadsväckande. Tyvärr så har det faktiskt blivit en ganska stor skillnad på fisket. Det som jag märkte allra mest är att när du väl hittar fisken så tenderar den till att flytta sig med en gång så snabbt du krokat en eller två individer i stimmet. Vilket jag tror är en påverkan av att de är hårt fiskade efter. Den här gången var vi här en måndag och det var ändå ett gäng båtar ute, vilket är fascinerande. Men ja, jag tror att underhåller vi det så kan vi nog behålla det här fisket ett bra tag till. Det gäller bara att vi vårdar fiskarna vi fångar och inte slafsa med dem för mycket i båten och så vidare och så vidare och så vidare. All right då. Jag förmodar väl att vi ses i nästa tillfälle. Det blir ju självklart på tisdag. Vad det blir den, det vet jag faktiskt inte. Jag får klura ut någonting med tanke på att Daniel inte kan göra med sällskap. Men det blir nog någonting bra. Simma lugnt så länge. Ses i tisdag.